Okej, då ska vi se hur det går till att faktiskt skaffa sig en egen version av det här planeringsbladet, Kursplanering Go. Man landar på den här sidan där du ser det kalkylblad som ägs av mig och om du går till File eller Arkiv beroende på vad du har för inställningar i i ditt Google-konto så kan du nå Make a Copy eller Skapa en kopia. Den klickar du på och då får du din alldeles egna kopia som får heta Min planering för någonting. Och så kopierar. Tjoff. Då tar det en liten stund för webbläsaren att läsa in den nya, eller Google att skapa en kopia här och sen har du den. Här kan du då redigera och ändra som du vill. Och det du behöver göra efter en liten stund så dyker upp en meny här uppe. Nu ska vi se när den kommer. För att aktivera det här, nu har du skapat en kopia, sen för att faktiskt använda skripten så kommer du att behöva godkänna, här har vi den. Godkänna behörigheten här. Då ska vi se, kanske räcker att klicka här. Då säger du måste godkänna. Fortsätt. Klickar du på ett konto som du vill använda, här är mitt. Då säger den det här är inte verifierat av Google. För att komma vidare måste du trycka på Advanced och sen ner till här, Unsafe. Att godkänna skript som man inte känner till är ganska vanskligt, så att kolla gärna in det här. Eller så här. Om du känner att du litar på mig, jättebra, jag är hedrad. Jag ska visa strax hur du kan göra för att titta på källkoden om du skulle vilja göra det. Den vill kunna hantera dina kalkylblad, den vill kunna hantera din kalender och sen så visar den lite HTML också på ett ställe, så då behöver den grejen här. Och sen tillåter man det. Då kan du köra den här skripten. Då är du redo. Om du skulle vilja kolla på skripten, hur de ser ut, den faktiska koden, så går du in under Tools och klickar på Script Editor. Här har vi omkring 150 rader med JavaScript som gör saker. Det kan man kolla igenom om man vill. Det krävs ju då att man kan JavaScript för att liksom förstå vad de här grejerna gör. Men det kanske gör att du känner dig lite tryggare i alla fall. Så, sen har du ett eget kalkylblad som du kan vidare med och fixa. Du kan också här skapa kopia av varje blad. Kopia. Hit. Tjoff. Nej, vänta. Kom igen. Duplicate, den har vi. Så kan du liksom ha en planering för en klass, en planering för en annan klass och sånt där. Det kan du köra i samma kalkylblad, det är inga problem. Okej, vi ska kolla i andra filmer vad det finns mer att göra här. Lite tricks och sånt.